Du tittar på ett frukostseminarium från ekosystembaserad havsförvaltning. En seminarieserie om hållbar utveckling av vår havsmiljö. Idag är det Peter Thor som är miljöanalysspecialist vid SLU Aqua, havsfiskelaboratoriet i Lysekil, som berättar om hur medborgare framgångsrikt har varit med och tagit fram en GIS-karta över platser med höga natur- och kulturvärden i Ottafjordarområdet. Okay. Hej, god morgon allihopa. Peter heter jag då. Jag jobbar på havsfiskelab på SLU Aqua. Jag har blivit kopplat på det här projektet i 2021 när HaV startade det här pilotprojekt. Där man skulle försöka på något sätt parallellt, i alla fall i Ottafjorda, parallellt med det arbetet som har försiggått ganska länge igenom. Sen, när är det, Niklas, att det började i Ottafjorda? Det är ju länge sedan faktiskt. Ja, Ottafjorda började någon gång förra årtusendet brukar man säga, men på 1990-talet där. Ja. Så att Ottafjorda är ett projekt som har försiggått ganska länge, och det är det som gör det lite annorlunda än de två andra pilotområden där man liksom började helt ifrån grunden. Så att det projekt som jag då har blivit kopplad, den delen av projektet jag har blivit kopplad på, den kör liksom som en förlängning av det arbetet. Där vi skulle försöka att hitta olika former för hur man kan arbeta med ekosystembaserad havsförvaltning i ett område som Ottafjorda, och också i det här det förvaltningsprojektet som redan finns. Jag kan visa, det var den. Det här, det är ju då Ottafjorda, man ser till vänster. Helt ifrån söder, ifrån Norra älvs, alltså Göta älvens utlopp, hela vägen upp genom på insidan Tjörn och Orust här, så upp. Vattnet det strömmar in här söderifrån och upp genom systemet här, genom en hel rad med djupare bassänger, och till slut så strömmar det då ut genom Koljefjorden här, ut genom Nordströmmarna här. Jag hoppas ni kan se min pekare. Ja, det kan vi. Ja, det är jättebra. Och så här ser det ut, det här samarbetet. Det är 5 kommuner, Uddevalla, Stenungsund, Tjörn, Orust och Kungälv, som har gått samman i det här projektet, som då leds av Niklas. Planeringsgruppen är en grupp som har liksom det här dag-till-dag arbetet i Ottafjorda. Det finns en styrgrupp som också är kopplad på, och olika arbetsgrupper. Men hela det är ingenting som jag ska komma in på här. Sen vill jag bara nämna också att HaV är liksom en integrerad del av arbetet, där Max Wretborn, han har varit, eller är väldigt aktiv i processen. Och sen är det då vi på SLU Aqua som är knutna till detta också. Idén med hela projektet har varit att försöka att stödja till någon sorts process för utveckling av ekosystembaserad havsförvaltning, som ska ända upp med en rad förvaltningsverktyg som kan användas direkt. Den baserar sig på kunskap om ekosystemet och det nyttjande som finns i området och de belastningar som det här nyttjande påför miljön. Och de taget tillsammans ska idén då att man ska kunna på något sätt utveckla en modell kring ekosystemet som en helhet, eller en modell som liksom, formulerar de olika ekosystemtjänsterna i området, och sen slutligen att det liksom kan kristallisera sig ut i någon sorts förvaltningsverktyg. Så det har vi dragit igång med, och vi har modifierat hela processen under tiden som vi har jobbat med detta. Ekosystemet har vi beskrivit i en rapport som har blivit presenterad, som har publicerats från SLU Aqua, och den finns åtkomlig på vår publikationsdatabas på SLU. Jag kommer att ge er lite axplock från den under presentationen. Den här
kunskapen om nyttjandet har vi försökt att ta fram genom det som Niklas sa tidigare, som heter smultronanalysen, som vi kallar smultronanalysen. Och det är då med stöd av Madeleine Prutzer från Havsmiljöinstitutet och Peter Nordbrandt som leder sitt egna konsultföretag Biodivers. Och sen aktivt deltagande av hela planeringsgruppen och då jag då. Och det kommer jag att visa lite om hur vi har gjort. Den här smultronanalysen och det här kunskapsunderlaget har då liksom kristalliserat sig ut i en nyttjande- och påverkansanalys som vi har hållit på med under 2023. Jag kommer också att visa lite om hur vi har gjort det. Den är GIS-baserad, så den är geografisk. Och idén är då att vi istället för att försöka att formulera sådana övergripande förvaltningsverktyg, att vi faktiskt går direkt på bollen och liksom försöka att kanalisera den här kunskapen som har skapats här direkt in i de åtgärdsprojekten som redan finns i Ottafjorden, men också att vara med och att stödja i utvecklingen av nya åtgärdsprojekt. Så det är det som är hela idén i arbetet. Sen parallellt med det har Cecilia Soler från GU också gjort en socioekonomisk analys i Ottafjorden, vilket hon också har gjort i de två andra pilotområden. Men jag kommer inte att komma in på det mer sådär i detalj. Men lite axplock ifrån den här rapporten. Vi har försökt att famna så brett som möjligt och beskriva hela ekosystemet i Ottafjorden, vilket ju är ganska besvärligt egentligen, för det är ett väldigt komplext, geografiskt komplext och ekologiskt komplext område. Vi har delat in den i ekosystemkomponenter och belastningar, helt enligt havsmiljödirektivet faktiskt. Fokuserat lite grann på vilka biotoper som finns, vilket djurliv som finns, men också belastningarna där vi har fokuserat främst på fisket och miljögifter. Vi har en bit om invasiva arter också och slutligen någonting om klimatförändringarna och hur de påverkar miljön i Ottafjorden. Så ska vi visa bara lite här information kring den pelagiska miljön. Till exempel har tagit ganska mycket från SMHIs Sharkweb. Kvävebelastningen ser ut så här. En signifikant säkerställd minskning av kvävebelastningen i området, och det är ju väldigt bra. Fosfor ligger kvar på nivå som det har gjort sedan länge. Men den här minskningen av kväve, det har då gjort att växtplanktonbiomassan den minskas i området. Och det är faktiskt så att den ekologiska status för den pelagiska miljön i Ottafjorden har gått ifrån någonting som var måttligt överlag till någonting som är högt för nästan hela området. Så det ser väldigt, väldigt bra ut i pelagialen i alla fall. Sen är det kanske andra problem som kan komma fram också, och det är ju då till exempel invasiva arter. På västkusten så har vi problem med den här invasiva kammarniten Nemiopsis som kommer in från Nordsjön, och det varierar mycket mellan åren. Och man kan se att om man jämställer det med hoppkräftebiomassan, alltså djurplanktonbiomassan, eller abundansen är det då är det ju väldigt mycket så att i år med mycket Nemiopsis, ja men då är den lägre. Och det är faktiskt så att Nemiopsis faktiskt kan predera ner hela djurplanktonbiomassan under vissa perioder. Och det kan ju skapa olika problem, eftersom djurplankton och speciellt hoppkräftor är viktig föda för de allra flesta fiskarter i deras larvstadier och deras juvenila stadier. Så det finns ju ett problem fortfarande. Sen i den bentiska miljön, där är data lite mer spridd ut och det är inte lika lätt att få fram sådana tydliga trender. Men i alla fall kan man ju ta
det finns data så man kan göra sådana ögonblicksbilder. Och den här den visar lite grann om på hur många lokaler som de här olika tång och ålgräs finns, men också fastsittande evaderbrater som blåmusslor till exempel. Och det är ordnat så att det är de som finns på flest lokaler som är längst upp. Och där ser vi det ju snäretång. Och sen är det de här fintrådiga alger som är ett stort problem. Ofta så är det så att det ser ut så här längs kusterna i Ottafjorda. Och det är ju inte så det ska se ut. Det ska se ut så som det ser ut här till på höger sidan. Och det är ett problem för de här områdena är uppväxtområden för många olika fiskarter till exempel. Så det har ändrat liksom den nära miljön ganska dramatiskt inom de senaste decennierna. Och det som vi tror, nu är det så att det är inte eutrofieringen som har gjort det här. Vi har fått ner kväven, så det borde bli bättre och bättre. Men samtidigt så har vi också tagit bort de här toppredatorerna, och det kan ge sådana trofiska kaskader ner igenom samhällen här. Så tar man bort toppredatorerna så blir det många av de här mindre mesopredatorer som äter de här växtätande evaderbrater. Så den blir det många av, och sen blir det mindre växtätande evaderbrater, och därför så växer de fintrådiga alger. Så det finns sådana effekter också av till exempel det här överfiske som har varit tidigare. Här ser ni en bild av det är våra data från SLU Aqua som visar hur mesopredatorernas abundans har gått upp ganska ordentligt här sedan 2010. Och så är det ju då så att på grund av detta så är den miljön eller den statusen i den här bentiska miljön, alltså för tång och för ålgräs, den är måttlig eller otillfredsställande i området tyvärr. Längre ut där det är djupare, där är det ju andra organismer som finns i lerbottnarna. Det är infaunan som gräver sig ner i leran där, och det är liksom ett diverst samhälle som lever där i alla fall naturligt. Om inte att miljön har blivit påverkad för mycket. Och där gör man så att man för att försöka att få fram någon sorts status så beräknar man någonting som heter det bentiska kvalitetsindex, där man tar artdiversiteten och abundansen av specifika arter och stöter sig på dem för att bilda sig någon sorts idé om hur väl havsbotten den mår. Och det ser ut så här. Det är ett index som går helt ifrån en högt kvalitativ botten som är syresatt långt ner, och det är grävande evaderbrater som havskräftor och sjöborrar, och hela vägen ner till någonting som är helt, där sedimenten är helt anoxisk med bakteriemattor på ytan av sedimentet, och sen en gradient därifrån. Och som ni ser här så är det så att det bentiska kvalitetsindexet visar att det mesta av Ottafjorda det befinner sig någonstans här emellan måttlig eller otillfredsställande tyvärr. Och det är ju då den miljön som de demersala fiskarter de ska leva i och av, som till exempel torsk. Och då har vi ju på Havsfiskelaboratoriet, där har vi då en del information om hur fiskbestånden mår. Om man till exempel tar den här tabellen ifrån rapporten, där vi jämför landningar av de olika arterna i 1962 fram, och sen landningarna mellan 2004 och 2008 och den förändringen som har skett. Där ser man för långt de flesta arterna så är det ju då minus 100% tyvärr. Så att det ser inte bra ut för de allra flesta bestånden i Ottafjorda. Sill och skarpsill är dock undantag där det faktiskt har ökat ganska betydligt. Jag ska visa lite varför det är så. Sen i 2010 införde man ett fiskefritt område, eller faktiskt 2 fiskefria områden i Havstensfjorden, för att försöka att se om det är möjligt att få
fisken tillbaka igen. Och där hade man sådana buffertzoner kring också, de gula zonerna här, där det bara är tillåtet att fiska med handredskap. Men finns det ju fortfarande kvar fiske i Ottafjorden, i de söta delarna. Och det har vi också lite data på hur det går med det. Och där ser man att till exempel sillen, den fiskas fortfarande i området. Senaste 2 åren har det inte varit så bra med sill, men tidigare, helt fram till 2019 har det varit okej fångst av sill. Samma med skarpsill, också någonting som fortfarande fiskas, men de senaste 2 åren lite mindre dock. Ja. Så det är så det ser ut i området. Vi har också ett program med kusttrålning med en sån minitrål längs hela kusten på Havsfiskelab. Och där kan jag visa data lite för torsken hur den mår. Det är då ett utdrag från de data ifrån Ottafjorden genom tiden som vi har fiskat med den här minitrålen. Där ser man ju att det är främst de små storlekarna av torsk som dominerar. Det är vissa drag där man har fått få individer av större torsk, men annars så är det de små som dominerar. Och i vissa år när vi har fått en bra rekrytering, eller i alla fall inte en bra, men en bättre rekrytering än de andra åren, så kommer det ju många små individer, men de hittar vi inte igen åren efter, så att de försvinner ut ur systemet innan de hinner bli stora. Frågan är om det är för att de äts upp, eller att de simmar ut ur systemet, eller om de helt enkelt dör bort för att födounderlaget är dåligt i bottnarna. Det vet vi inte riktigt. Men vi har ganska många projekt där som vi försöker att ta reda på hur det egentligen går med torsken i Ottafjorden, alltså på havsfiskarna. Sen har vi också lite information om försökt att ta fram information om det finns torsklek i området. Ägghovning har vi som också går på hvert år. Och där ser vi att det finns torskägg, så det finns torsklek längs kusten, men det är liksom inte så mycket in i Ottafjorden, men mer på utsidan och Gullmarn och Åbyfjorden här och Brofjorden. Lite mer här, men det ser bättre ut på utsidan. Så det är lite av det som vi har tagit fram i det här underlaget för Ottafjorden, för arbetet med ekosystembaserad förvaltning i Ottafjorden. Det finns mycket annat att läsa i rapporten, och det ligger som sagt på SLUs publikationsdatabas. Vi ser hur har jag tänkt. Sen är det också, nu har jag pratat ganska mycket om ekosystemkomponenter, lite grann om fisket också, men det finns ju då också information om de olika belastningarna, främst miljögifter som det ju är problem med i Byfjorden vid Uddevalla och kring Stenungsund. Men det kommer jag inte in på, jag hinner inte helt enkelt. Men som sista liksom grädde på moset så kan jag då visa lite grann om SMHIs data kring vattnet i Ottafjorden, och här specifikt om temperaturen, hur det har förändrat sig genom tiden. Och det är kraftiga förändringar längs kusten här tyvärr. Det är faktiskt så att ytvattentemperaturen har ökat med 3,5 grader sedan 1960. Och det är ju ganska våldsamma förändringar som ju då gör att miljön den ändrar sig väldigt, väldigt snabbt i området. Någonting som ju också måste tas med in i beaktningen när man ska försöka förvalta området på ett bra sätt. Så, men vidare till den här smultronanalysen som vi då har arbetat med. Som sagt så var det Madeleine Prutzer och Peter Nolbrand som höll i det med medverkan av Niklas Åberg och planeringsgruppen och vi allihopa.
Arbejdet det gjordes så, at vi bjöd ind, eller 48 bjöd ind til 3 store møten, der folk først præsenteredes for det her kunskabsunderlaget, altså rapporten, som en introduktion til det, som vi ved om havsmiljøet. Og sen fik lov at i gruppe diskutere og helt specifikt sætte ud sådan punkter i en karta og beskrive hvilke verden og hvilke miljøpåvirkning de oplever i området. Og de folk, som medvirkede, det var alt fra lokalpolitikere til forvaltningsfolk, interesseorganisationer, NGO'er og andet godt folk. Og det lykkedes os faktisk at få ind 1240 unikke observationer i hele området, så vi fik et stort datamaterial at jobbe videre med. Sen vil jeg vise jer her i GIS. Jeg håber, at det kommer med i præsentationen. Ser ni min GIS-karta? Ja, hvor bra. Okay. Så at det var den her karta, som folk fik lov at placere ud sine små plupper i. Og ud ifrån de her beskrivningerne, som folk går op til hver et punkt, skabte vi en rad nyckelord, som skulle på et bra sæt beskrive folks oplevelser og de her verden, som de beskrev, og de påvirkningsfaktorer, men også hvilken nyttjanden, som folk oplever i de her specifikke områder. Og alle de her nyckelord har vi dog sat ud i GIS-logger, så at vi kan tage frem information kring, hvordan folk oplever naturverden og det nyttjande, som de har, og de belastninger, som findes. Vi börjar med at vise, riktigt många hade angivet någonting som helt generellt bara kallades för naturvärde. Och det ser ut så här. Naturvärden är någonting, och jag ska ta bort bakgrunden för att då blir det lite lättare att se. Så. Naturvärden är någonting som ser ut som att det är spritt över hela Ottafjorden, på utsidan också. Så det är någonting, det verkar som at deltagernes opfattning af Ottafjorden er, at det generelt er et område, som har store naturværde overalt. Det er ikke så, at man oplever, at det findes bare naturværde i til eksempel i Stigfjorden. Men hele væggen ind også, det er faktisk en, som angivet også naturværde helt længst ind her i Byfjorden også. Så at det ser bra ud. Folk har en opfatning om, at det her er et område, som er vigtigt, og som er bevaringsværdigt også. Og folk har også en opfatning om, at det har stort rekreationelt værde også i Ottafjorden. Og også på utsidan her, så klart. Så at det er ganske interessant, og jeg håber, at det her det er nogle ting, som tages videre i forvaltningen også. Sen er folk også markeret kulturhistorie, som også er spredt over hele Ottafjorden. Kulturhistorie, det kan være angivet som til eksempel ruinen efter et gammelt trankokeri, eller en specifik hamnemiljø, eller gamle skyter, som folk arbejder med. Og det findes lidt grann overalt. Så det er et område, som opskattes som et område med mange værden overalt. Sen kan man jo tage det her datamaterialet og anvende det på olika sæt. Og det er vigtigt at have for sig, at det her det er jo folks opfatning af naturen i Ottafjorden. Det er ikke nogen ting, som det er ikke
vad ska vi kalla det, det är inte vetenskapligt belagda fakta. Och det är ju det som gör det ganska intressant att arbeta med. Jag kan ta fram, ska vi se, var har vi fritidsfiske? Det var det. Det är mycket fritidsfiske i området av olika slag. Och folk har också observerat att det finns yrkesfiske, men det är nog mest att de här yrkesfiskebåtarna der har hemmehamn här. Fartygstrafik är också någonting som har blivit observerat i området, och det är ju då främst i Uddevalla, vid Stenungsund och här i Vallhamn. För det är de tre platserna där det finns stora hamnar, men också här på utsidan i Ellösefjorden också. Så att allt i allt så tycker jag det är ett datamaterial som är intressant. Och vi hade en liten workshop i december med Återfjordens planeringsgrupp för att där jag visste de här GIS-lagar, och uppfattningen var att det här det är någonting som de vill ta och ha i deras arbete framöver, för att mer på ett mer geografiskt specifikt sätt få en uppfattning om vad det är som folk uppfattar som viktigt i området. Ska vi se ta bort här. Jag har ett exempel till som jag vill visa. För det är så att materialet kan också användas för att identifiera upplevda konflikter, intressekonflikter eller målkonflikter i området. Vi tar fram fritidsfisket igen och sen kopplar på miljögifter. Det är så att folk också har angett alltså en miljögiftsproblematik på flera olika platser. Främst igen knutna till de stora hamnarna och till industrin här i Stenungsund. Och där ser man ju att det också finns fritidsfiske precis vid Stenungsund. Och det är då någonting som visar på att folk upplever att det faktiskt finns en lokal, ska vi säga, geografisk konflikt mellan olika nyttjanden av det här området. Kopplar vi på nedskräpningar också, som folk har indikerat som ett nyckelord också, så har vi mycket i Stigfjorden här. Och det knyter sig till det finns en del skräp ifrån musselodlingar, gamla musselodlingar som ligger inte används längre men är kvar som stor skräp där. Och där finns det ju klart en konflikt med fritidsfisket. Så att genom att ta fram de här olika lagar och kombinera dem så är det min förhoppning i alla fall att förvaltningen och att Återfjordar kan arbeta vidare i deras åtgärdsarbete och få fram liksom den dimensionen i åtgärdsarbetet som heter vad är det folk tycker är viktigt, vad är det för folk med intressen i havsmiljön i Återfjordar, vad är det som de tycker är viktigt att fokusera på framöver i åtgärdsarbetet. En sista exempel jag vill visa, det är folks observationer av ålgräs i området. De är spritt också väl i hela området. Och det som är där har vi faktiskt data ifrån inventeringen av ålgräs från 2011 till 2022 som ser ut så här. Och ytterligare så har vi satellitdata som visar områden där det med hög sannolikhet finns ålgräs. Så man kan bilda sig en geografisk uppfattning om hur ålgräset sprider sig i Återfjordar. Om man zoomar in här lite grann på Havsensfjorden så ser man att det stämmer väl överens, så är någorlunda i alla fall, att många av de här ålgräsängarna har faktiskt en prick så att folk har liksom koll på läget. Här har de hamnat lite bredvid här, men ändå att det finns i alla fall en person
som har observerat förekomsten av ålgräsängar. Så det tycker jag också är intressant. Det visar lite om hur väl användbart det här datasättet är. Sen är det också så att det är folk som har angett någonting som de kallar ålgräsminskning. Alltså områden där de tycker att det är blivit sämre med ålgräset här. Främst här i Stigfjorden och i Koljefjorden. Så att det är min förhoppning, och jag tycker också det är så när jag pratar med Åtafjorda och planeringsgruppen, att det här datasättet kan vara ett användbart verktyg framöver i deras arbete mot olika åtgärder. Det var en sak, vad var det jag skulle säga, en sak till, jag har glömt det. Och det kommer kanske när vi börjar ta frågorna. Så vad kommer vi då att göra framöver? Jo, idén är att arbeta vidare med detta. En idé, vi har olika idéer, olika spår vi kan ta. En idé kan vara att vi gör om den här smultronanalysen. Men nu har vi fått nyckelorden redan. Ta nyckelorden nu, presentera dem igen på möten på samma sätt som vi har gjort. Men med de här nyckelorden, ge dem till folk, låta dem placera ut dem, så att vi kanske kan få en mer detaljerad karta, ännu mer detaljerad karta framöver. En annan möjlighet är också att liksom vända på byttan, och så liksom istället för att fokusera på liksom, vad ska vi säga, den mänskliga synen på ekosystemet, låta ekosystemet prata för sig själv, ta fram ekosystemmodeller som på ett mer detaljerat sätt kan visa miljön i området och hur den påverkas av de olika belastningarna som finns. Så det är liksom olika möjligheter i framtiden för i alla fall för SLU Aquas samarbete med Åtafjorda. Men det kommer vi att diskutera med Niklas och med planeringsgruppen framöver också. Sen har jag inget mer annat än jag vill visa en fantastisk bild på djurplankton, eftersom jag egentligen i botten är planktolog, så det är det här jag håller på med och det är det som ligger mitt hjärta närmast. Bara visa lite, för jag tycker det är en väldigt, väldigt fin bild. Det här, det är en havsanemon-larv. Och det finns larver av olika slag här också. Här är jag tror det är en regellarv den här, och en krabblarv här. Helt karaktäristisk. Det också. Och sen finns det mina hoppkräftor, så det är de som jag har fokuserat mest på här. Olika arter av hoppkräftor i alla möjliga olika storlekar. Det är det också. Det är honor, man ser de bär ägg. Det är en art som heter uitzone. Och sen finns det larver, sådana naupiuslarver här. Och här. Det är larver från alla kräftdjur. De ser ut så där. Så det kan vara allt ifrån att det här det är förmodligen en larv för en havstulpan. Så ser det ut. Ett levande prov. Jättefint. Så är det för mig. Tack för att ni lyssnade. Tack så jättemycket. Superbra. Tack, verkligen tack där Peter. Det här var verkligen en bra föreläsning. Det gjorde du riktigt bra där. Och man känner ju visst tryck på sina axlar nu som projektledare för det här, som ska ta tillvara på allt det här som Peter tog fram. Och medan jag pratar här så får ni gärna passa på att skriva in lite frågor i chatten om ni har några. Så tar vi dem därifrån, det brukar bli bäst så. Och det här, jag tycker Peters bilder där, som han hade där, fångade väldigt bra från sån här smultronmetoden, folks engagemang i det här. När vi tog in dem här, och det var ju blandade åldrar och blandad bakgrund och så vidare, men alla hade ett väldigt stort engagemang för just det här med fjordarna och de olika, inte bara för miljön utan också som det så för kulturhistoria och annat som man tycker var viktigt. Det var fantastiskt att få uppleva det. Det stärker när man ska jobba vidare med de här frågorna, att man känner att det finns faktiskt väldigt många där nere ute i kommunerna som tycker det här är väldigt, väldigt viktigt.
Och man såg ju också att det där med kunskap, ja det finns ju vetenskapligt beprövad kunskap, men det finns ju också kunskap utifrån erfarenhet. Och att det stämmer ganska bra med de observationer som människor gör där ute som bor och verkar ute vid havet. Där man ser att de har väl ganska bra kunskap och har sett vad som har hänt under de här åren. Men de kanske inte haft någon chans att förmedla det innan, vad de har sett och vad de tycker. Så det tycker jag vi ska försöka fånga upp också där. Och jag och en annan kollega här som heter Anke här i vår grupp här, vi planerar att försöka komma igång igen med lite intervjuer med äldre personer som har varit verksamma med fiske eller sjöfart eller på annat vis runt om i fjordarna för att ta tillvara på deras kunskap. För när 8 fjordar startade så tog vi tillvara på väldigt mycket av de äldres kunskap. Vi intervjuade äldre fiskare, fritidsfiskare av olika slag och även yrkesfiskare. Men de finns ju inte längre kvar tyvärr, de här männen som det var då. Utan de har försvunnit och därför är det viktigt att fånga upp den här kunskapen innan den går ur tiden. Ja, och sen så gäller det också att vad vi ska göra av det här materialet här nu som Peter har och som vi tillsammans med framförallt Peter har varit ansvariga för att ta fram här. Det gäller ju också att vi kan få ut det här till en bredare allmänhet, så vi tittar på möjligheterna att göra lite mer populärvetenskapligt skrift av det, alltså korta ner det, förenkla det och göra det tillgängligt kanske för en bredare allmänhet. Har vi god erfarenhet av att göra tidigare i 8 fjordarområdet. Och då måste jag ställa frågan till dig Peter innan jag släpper in de andra. Vad har varit det allra roligaste i ditt arbete här? Om jag tar fram allt det här. Alltså jag kan säga att det är ju ganska annorlunda det som jag har gjort innan. Alltså det jag har gjort innan, det är det som ni ser på bilden. Suttit med lupp och gjort mina experiment, bland annat på Kristineberg här i Fiskebäckskil. Men i Arktis också. Men det roligaste det har nog varit att ja, som du säger, den entusiasmen som finns bland folk. Att lära bohuslänningarna att känna lite bättre. Och att lära att det är så många som har en sån här anknytning till havet i området. Att havet är liksom i blodet på folk här längs kusten. Det tycker jag är väldigt det är spännande. Väldigt spännande. Och sen är det ju en fantastisk havsmiljö att arbeta i också. För en dansk, där det ju mest är långgrunda sandstränder. Ja, så det är liksom en kombination emellan det här folk och natur. Hjälper du mig med om vi har några frågor i chatten där, Kajsa? Ja, det har kommit in dels lite uppmuntrande kommentarer ur bra metod och fantastiskt intressant och så. Sen är det Charlotta Järnmark på WWF som frågar om systemet görs tillgängligt för allmänheten, om data kommer fortsätta fyllas på. Och det svarade du lite på Peter, att det kanske kommer, eller det är en förhoppning. Förstod jag dig rätt då? Ja, det är en förhoppning, ja. Men i alla fall så är det någonting som att de här gislagen, de kommer att ligga framöver, så är det förhoppningen att de kommer ligga i Stenungsunds kommuns kartportal. Och jag tror att det är åtkomst, alltså generell åtkomst för offentligheten där också. I vissa delar av det i alla fall. Det är inte så, Niklas? Jo, det kommer att finnas vissa delar där och det är något som vi jobbar med hela tiden framöver här. Sen undrar Anna Lorenz också om det finns en overlay som visar invasiva arter på GIS. Alltså det här nu är de här gislagrarna, det är ju, de visar det som folk har observerat. Och det finns också vissa personer som har markerat jätteostron till exempel. Som vi ju har i de grunda vikarna i området. Men inte så många faktiskt. Så det är inte, jag vet inte. Det är någonting som folk uppfattar som ett problem, men de har liksom inte riktigt markerat det i den här omgången. Men det skulle man kunna ta med om man kör en gång till, så kan man ju göra det som ett nyckelord som man specifikt vill att folk ska fokusera på. Just det.
Max Wretborn på Hav ville också ge en kommentar. Ja, tack Peter för en jättebra presentation. Jag var ju också med på de här workshopparna och bara stämmer in att det är otroligt häftigt att se vilket engagemang och vilken kunskap det finns när man kommer ut och träffar folk ute på platsen i området. Sådär. Och sen bara lyfta lite på locket kring våra diskussioner. Utöver Peter Thor så har vi också Lena Bergström, Caroline Faithfull och Sofia Wikström med i det här arbetet och jobbar med olika typer av analyser där vi tittar på hur havsmiljön nyttjas, men också hur vi kan koppla det till den naturvetenskapliga forskningen som finns. Och där har vi ju tankar att det finns ju liksom möjlighet. Vi har ju en viss kunskap om de här värdena som lyfts fram. Vi vet vilka typer av delar av ekosystemet, vilka komponenter som är viktiga för att vidmakthålla att de här fortfarande finns kvar och stärka dem. Och det är ju någonting som vore väldigt häftigt om vi kunde komma hela vägen i ett åtgärdsarbete, att liksom kunna peka på att det finns de här stora rekreationsvärdena exempelvis och se vilken typ av åtgärd behöver vi då, vilka delar av ekosystemet behöver vi stärka och vilken typ av åtgärd. Så det är liksom ett pågående arbete, inte bara i 8 fjordar men som vi jobbar tillsammans i alla de här pilotområdena. Och sen tänkte jag bara lyfta 2 aspekter till. När man går ut och gör det här på kvällarna och sånt så får man ett stort engagemang. Det vi inte fick så mycket var ju ungdomar, och de har ju inte kanske den här hur det såg ut, men det vore väldigt spännande att få deras perspektiv på vilka platser och hur de nyttjar havsmiljön. Jag vet själv hur jag nyttjade havsmiljön i 8 fjordar när jag var liten och sprang och badade på Hawaii som vi kallar det och så vidare. Och det var ingen som frågade mig att sätta ut det på karta. Det har varit skoj. Och sen en sista grej som jag tycker var jättespännande och jag tror viktigt för förvaltningen när vi gjorde sådana här övningar, det var lite det Niklas var inne på, det är det här med shifting baseline, att det kom upp kunskap om områden som har varit fina områden för fritidsfiske, exempelvis för gädda vid Nordre älv och liknande. Och de här sakerna är ju sånt som liksom försvinner och det kanske inte finns liksom den kunskapen och det försvinner med tiden. Så att det belyser liksom också, inte bara områden, utan man belyser även områden som har varit värdefulla. Och det är också väldigt spännande för förvaltningen att ta vara på. Så jätteroligt. Och Peter, jag hoppas att du stundtals får titta i de här mikroskopen, men du är alldeles för duktig att vara ute i de här sammanhangen för att du bara ska pyssla med det. Det vore en förlust för Sverige skulle jag säga. Tack. Tack Max. Nej, men och en kommentar till det också. Det var ju faktiskt folk som hade skrivit på det i deras klubbar, geografiska klubbar, någonting som de kallade torsk tidigare. Så det var liksom lite grann i alla fall en knutta av indikation på att man har sett liksom att det var annorlunda förut. Liksom den här med ålgräsminskning också. Så det finns absolut bland de här folk som ju då är lite äldre en känsla av förändringar som kan gå förlorat i shifting baselines. Nu är klockan 15:15, men det är 3 frågor kvar i chatten. Är det okej Peter att vi hänger kvar och tar dem, så får de som behöver droppa ut? Jajamän. Då är det Louise Westerberg som frågar om en bild som hon tror var bild 12 i slidesen. Där det är 15 år gamla siffror på en tabell. Och varför finns det inte aktuellare siffror, frågar hon. Utan det var siffror från 2006 till 2008. Ja, just det. Och frågan är varför det inte finns mer, alltså nyare. Ja, precis. Om det inte finns mer aktuella siffror. Jag tror att det är den tabellen som visar skillnaden på landningarna mellan 60-talet och 2024 till 28. Alltså jag visade ju en extra tabell där man får liksom förlängningen av det fram till 2021. Där man ser alltså att sillfisket och skarpsillsfisket fortfarande är på gång.
Men att fisket efter andra arter är stort sett kollapsat. Jag hoppas det är svaret på frågan. Jag får fylla i det lite grann också, och det visar ju inte bara att vissa arter är kollapsade utan det visar ju också yrkesfiskets förändring. Det finns ju arter där till exempel som näbbgädda som är med och andra arter som är med där som fortfarande är ganska talrika men som man inte längre finns något värde i att fiska för fiskaren. De får helt enkelt inte tillräckligt betalt för den typen av fångst. Och den här typen av fiske, så det är också en historisk spegling över hur fisket har förändrats mot ett mer storskaligt fiske. Och det är faktiskt att nu sätter vi fingret på ett helt grundläggande problem för det arbete som man gör med för att uppskatta fiskbestånd. Och det är mycket av det arbetet som vi har på HOLAB, det baserar sig på fångster, alltså landningar. Vi har liksom ombordsprovtagning där folk går ut och provtar landningarna som i fisket. Och det är en viktig ingrediens i beståndsuppskattningarna. Så att visa landningar är någonting som vi brukar göra för att försöka att ge en bild av vad som finns där ute. Men såklart så påverkas det ju också av helt enkelt vad som fiskas. Och förändringar i fisket, alltså vilka målarter som har funnits genom tiden. Jag hoppas att det var svar på din fråga, Louise. Och sen så har vi Anna Ret också som skriver att styrkan i metoden är att den lyfter fram direkta observationer istället för åsikter. Hur har ni arbetat med att engagera allmänheten i det rena åtgärdsarbetet? Det kanske både är till Niklas och Peter. Ja, det är Niklas som får svara på den. Jo, vi försöker fånga upp allmänhetens intressen och så vidare och jobba med de här frågorna. Det vi har lyckats bäst är egentligen med biotopvård, alltså i ordning vattendrag och det är ju många fiskevårdsnätverk som har bildats och som vi hjälper och stöttar upp som då själva jobbar med de här vattendragen. Fungerar bra så att säga, och vi har många som hör av sig och vill hjälpa till med andra frågor. Och vi försöker hela tiden, vi ska titta på det här mer framöver och se om vi hittar mer områden där man som allmänhet kan vara direkt involverad och hjälpa till i det här. Och det kan ju vara till exempel att man gör observationer, men också det som är populärast att vara med i oftast där man får göra någonting rent handgripligt, alltså ett praktiskt arbete. Sen har vi en kommentar/fråga från Janud som skriver om temperaturen stiger sjunker densiteten i vattnet, vilket bör missgynna plankton med mindre svävorgan. Kan detta vara en delförklaring till att mängden sill och skarpsill minskat i 8 fjordar? Detta kanske förklarar att det ej kommer in nordsjötorsk i maj och äter upp sig. Vad tror du om det, Peter? Det var ju en observation. Alltså jag tror att alltså variationerna i djurplanktonsamhället är enorma, väldigt beroende på alla möjliga olika hydrografiska faktorer, men främst beroende på förekomsten av växtplankton, eftersom de livnär sig på växtplankton. Så jag tror att de små variationerna som temperaturen ger genom att förändra densiteten i vattnet är försumbara jämfört med den direkta påverkan på växtplankton och djurplankton av temperatur. För det är så att växtplanktonet växer snabbare med en högre temperatur till en viss gräns såklart. Så att man får kraftiga blomningar med högre temperatur. Och sen är det också så att temperaturen gör också så att den förändrar artsammansättningen eller artsammansättningen också i växtplanktonet och djurplanktonet. Så att det också kan ha betydelse för fiskbestånden. Det har man, till exempel så har man sett det i Östersjön, där har man sett att klimatförändringarna har gjort så att en dominerande hoppkräftart som heter Cetocalanus, den har missgynnats. Och det är andra hoppkräftarter som har börjat dominera. Och de är inte lika bra käk för sillen i Östersjön. Och det har man faktiskt kunnat spåra som förändringar i sillbestånden i Östersjön.
och helt in i alltså effekter i fisket också. Så att ja, nu är jag kanske lite, vad ska vi säga, nu är jag väldigt fokuserad på djurplankton såklart, för jag är en djurplanktonnörd, men det är viktigt såklart. Alltså förändringar längst ner i födokedjan, det ger ju större förändringar längre upp också. Toppen. Tusen tack, och då tror jag att det var klart med frågor. Nu kommer det tack i chatten här bara. Du har tittat på ett frukostseminarium från ekosystembaserad havsförvaltning. Vi ses varje tisdag klockan 8:30 till 9:15. Tack för att du lyssnar.